Ja, Blåvitt har precis klart sin andra träning nere i Portugal. Marcus Sandberg, hur tycker du det har varit hittills? Nej, det har varit bra. Hotellet har varit bra. Planerna är fantastiska faktiskt. Det har börjat bra. Har det gått för dig själv, tycker du? Det har gått bra. Vi har inte tränat så mycket. Jag var på träningsläger i Turkiet och kom hem, hade 2 dagar på Stenhusbaden. Sen med de här förhållandena så blev man ändå lycklig. Så det är bra. Du fick ju spela några matcher från start förra året. Hur tycker du det gick? Det gick bra. Jag förlorade en match och jag är väl nöjd. Det var väl 19 matcher blev det till slut. Så jag är hyfsat nöjd. Ja. Sen fick John ta över igen. Hur gick tankarna då? Det är klart att det var tufft. Det var väl inte vad jag hade tänkt mig kanske. Men sån är fotbollen och det är bara att kriga ännu hårdare. Men du valde ändå att sluta förlänga med Blåvitt igen. Hur gick tankarna om beslutet? Och... Det var ju många parametrar, men det är klart att Blåvitt är klubben jag vill stå i, så jag känner väl att få ge det sista chansen. Och har ni pratat något i år med Jörgen och så om, är det en öppen tävling nu mellan dig och John eller är han uttalad? Det har han sagt, jag pratade med han innan jag förlängde och då sa han det att det börjar på noll och vi kör, så förhoppningsvis är det så. Tack så mycket.